En slanig natt i bastuklubbens vrå fick jag en stjärt av ett får. En våtig stjärt med feta och svullna lår som begärde knull utan en kondom. Homofilen Federley, ja han är ju gay. Vidrigaste bögen i stan, ett äkta trampanslag. Homofilen Federley, hans stjärten har konjugom. Ja han är ju gay, ett kroniskt kroppssyndrom. Och varje kväll är han transsexuell gay. Uppträder på homoklubbs. Han suger bra, faktiskt helt okej. Bara han får stack av för guds. Homofilen Federley, ja han är ju gay. Vidrigaste bögen i stan, ett äkta trampanslag. Homofilen Federley, hans stjärten har kondylom. Ja han är ju gay, med kroniskt kroppssyndrom. Farmen fick ett enormt ändtarmsbråck och hans penis fick akut gonorré. För att han fyllt sin röv med mycket kock och tarmen väldigt diarré.